Tack. Då ska vi vända oss mot Kent Härstedt som ju gästar oss väldigt ofta, och då pratar vi om Nordkorea, och det gör vi nu också. Ja, därför att den första partikongressen på 36 år ska hållas just i Nordkorea. God morgon, Kent Härstedt. Är det här, ja, vad vill han med den här kongressen? Ja, god morgon. Jag tror kanske först och främst blir det ett sätt att slutgiltigt på något sätt bekräfta sin makt i Nordkorea. Många av dem, eftersom det har varit så väldigt länge sedan det var kongress, så har det gått så länge sedan så att många av det yttersta ledarskapet är väldigt gamla, och många har faktiskt hunnit dö, så att det är många tomma platser på högsta nivå. Men finns det någon ambition från Kim Jong-un att öppna sig, så att säga, i någon mer demokratisk variant? Det är ju nu, i december är det ungefär 5 år sedan hans far dog och han tog över makten de facto i Nordkorea. Och man kan ju säga att de här åren har ju pågått utrensningar. Närmare 100 människor har avrättats och helt enkelt försvunnit från makten. Och nu tror jag att på den här kongressen så kommer han nog se till att det kommer in väldigt många människor som han själv har handplockat, som kommer vara hans egen, ja, kanske inte generation åldersmässigt, men hans eget folk, kan man säga. Och en del säger då att i och med att han nu kommer till den här punkten och att han konsoliderar sin makt, så kanske det efter det här kan lätta upp lite grann och öppna sig upp lite. Finns det någonting som liknar vårt sätt att definiera ett parlament eller så här i Nordkorea? Ja, det är väl, det stannar väl ungefär vid det, att det liknar ett parlament. Det finns en enormt stor, kan man säga, parlamentsbyggnad. Och det finns parlamentsledamöter. Men det här är ju som alla förstår ingen demokrati. Det här styrs ju uppifrån och ner i en hierarki. Och i toppen finns det då en politbyrå och en centralkommitté. Och det säger ju kanske någonting att man har partikongress först efter 36 år. Det vanliga i demokratier och i politiska partier är ju att sånt sker med jämna mellanrum, med kanske vart tredje eller fjärde år i vanliga demokratiska partier. Du, vi har läst här i nyhetsbyråer att man har tidigare lagt den kollektiva väckningen från klockan 6 till klockan 5. Förekommer kollektiv väckning i Pyongyang? Det är nog svårt att underskatta hur mycket som faktiskt sker i kollektiv variant i Nordkorea. Det är väldigt mycket som man gör kollektivt. På morgnarna så kör man ut orkestrar som står och spelar för människorna när de är på väg till arbetet på morgonen, till exempel. Och det är väldigt mycket, så att det är ingenting förvånande när det kommer information om vad som är kollektivt. Det sker väldigt mycket kollektivt. Ja, vi tackar dig så länge, Kent Härstedt, för den rapporten inför Nordkoreas 36:e, eller vad säger man, första kongress på 36 år. Så kan man säga.